Melodin på Brown Eyed Girl. Man börjar med pekfingret på sjunde bandet på den andra strängen nerifrån. På sjunde bandet brukar det finnas en liten prick. Man spelar på sjunde bandet. Sen tar man långfingret på åttonde bandet. Och så lillfingret på tionde bandet. Och sen går man tillbaka igen till åttonde och till sjunde. Alltså. Sen gör man likadant på den tunnaste strängen. Och sen tillbaka igen där vi började och gör likadant. Sen spelar man den tunnaste strängen lös. Och sen andra och tredje på näst nedersta. Och så tunnaste strängen lös. Hela melodin blir så här.